Innebandy anses generellt vara en ung sport, men nu närmar sig faktiskt 50 år i Sverige. Redan 1971 drog Täby kommun igång en innebandysektion där Bengt Frisén blev frälst direkt. Den numera 74-åriga Frisén är ett perfekt exempel på att innebandy fungerar för alla, oavsett ålder. Nu är Täby Komik inne på sitt 46:e år tillsammans, och när Svensk Innebandy besökte dem tog de fram de allra äldsta klubborna, som inte var helt lätta att hantera. Ja, det är hopplöst tycker jag nu efter dessa år. Men det har ju gått en gång i tiden. Hade ju fina matcher då, men går inte jämföra med dagens klubbor. Ni har hållit på nu, ni är inne på 46:e året. Berätta om den här resan. Ja, det började ju med att en herrgymnastik, motionsgymnastik för herrar, som kommunens idrottsklubb ordnade. Och jag gick med där för att få lite motion, och jag avslutade den konventionella gymnastiken med att spela innebandy eller basket sista kvarten. Och innebandy hade jag aldrig talat om då. Så att det var en ny bekantskap. Men jag hade spelat lite hockey som barn, så att det känns ju ganska naturligt ändå. Och alla tyckte väl att innebandy var mycket skojigare än både basket och gymnastik. Så att det blev... När ledaren slutade så tog jag över och som sektionschef bildade Täby Komiks innebandysektion. Och sen har vi hållit på. Vi spelar på då, men standarden framförallt på klubborna har ju förbättrats betydligt sedan den tiden. Och ni har spelat en gång i veckan nu, förutom julloven då, i 45 år. Ja, och sommarlov naturligtvis. Ja, det är 45 år. Jag har räknat ut att jag har spelat ungefär drygt 1500 matcher. Så det är en hel del gånger. Vad är det som lockar med innebandy fortfarande? Ja, det är att man känner sig som ung när man har en boll i närheten av en klubba. Så att jag har inga planer på att sluta. Det är klart att man kan ju bli tvungen att sluta, man ropar ut för någonting, men jag känner ju inte nu att man är inne på sista tampen. Men det är klart man inte orkar längre knalla omkring och använder klubban som käpp, då är det dags. Men du sa tidigare, du är snart 75, men känner som 47 i kroppen. Ja, precis. Det känns så de här, man kommer till den här salen och ska spela innebandy. Det är så vansinnigt roligt fortfarande. Bengt Frisén satt som sektionschef fram till 2007 då han gick i pension. Och den nya sektionschefen intygar att Friséns jobb har varit viktigt för många. Han betyder ju jättemycket. Framförallt att han var grundaren för det här då. Och sen att vi har varit ett gäng då sedan dess. Spelar varje vecka, 1,5 timme. Och det betyder ju... Ja, vi är 15 stycken nu, så det betyder ju väldigt mycket för dem att vi kan ha den här tiden och den här hallen. Och det är ju, som Täby kommun så är det ju mycket, det är en friskvårdssatsning. Så det innebär ju verkligen en friskvård. Man får springa och svettas och ja. Ni är inne på 46:e året nu. Hur många år blir det när du är klar? Ja, förhoppningsvis så kommer jag spela många, många år till. Så länge jag kan gå liksom, så tänker jag fortsätta med honom. Och efter en spelkväll så kunde det se ut så här. Det är ju alltså en plasthölje med en instucken träribba. Och de small av då. Just bara man trampar på en klubba så kraschar det. Och ibland klarar sig ju klubbplasten trots att ribban var av, och då kunde man återanvända skaftet genom att sätta i en ny trälist. Och ibland var det klubbbladet som sprack, men då fick man kasta bladet så att man kunde kombinera nya klubbor av hela lagade skaft och hela blad. Så här såg det ut när jag kom hem efter innebandyn en tisdag kväll. Då var det sätta sig och laga klubbor, så det var klart nästa gång.
Sen upptäckte jag att de här sköra klubborna, första steget var att linda på isoleringsband. Vi sa inte hockeyklubborna. Och nästa steg, det blir något bättre av det. Men det blir ännu bättre när jag tog en gammal cykelslang och trädde på bladet. Och sen lindade om det. Då höll de faktiskt bättre.